Nordic Hardwares bevakning av Computex 2015 presenteras i samarbete med D-Link och Corsair. OCZ trummar på med nya SSD-enheter för konsumentmarknaden och deras nya Trion-serie är faktiskt riktigt intressant. Det är nämligen den första enheten från tillverkaren som använder sig av Toshibas egen Alishan-kontroller och Toshibas egna 19 nanometer TLC NAND, alltså inte MLC, så det är 50% mer lagring per minneschip, vilket gör det i teorin lättare att få upp lagringskapaciteten utan att det kostar mer i tillverkningskostnader. Trion-serien kommer att lanseras i slutet på juli, början på augusti under Trion 100-namnet. Fokus är på konsumenter som tänker med plånboken, höll jag på att säga. Det är kanske att vara lite väl hård. Det här är faktiskt en enhet som har rätt så schyssta prestandasiffror om vi tittar på specifikationerna. Upp till 550 megabyte per sekund vid läsning, upp till 91 000 IOPS och en lagringskapacitet från 120 GB upp till 960. Det finns då även 240 och 480 GB versioner. Det som är lite intressant här också med den här Alishan-kontrollen från Toshiba är att vi har luskat fram att förmodligen så är det här faktiskt en kontroller som tillverkas av Phison, en tillverkare som har fokuserat mer på budgetkontroller för SSD-enheter de senaste åren. Så det är ett samarbete med Toshiba. Exakt vad som skiljer Toshibas kontroller från Phisons egna vanliga lösningar, det vet vi inte riktigt. Det vi vet är att man kommer satsa på låga priser. Den här enheten ska vara billigare än OCZs ARC 100 och trots det erbjuder faktiskt bättre prestanda. Hur det ska gå ihop vet vi inte riktigt. OCZ menar att ARC 100 kommer fortsätta säljas till de som vill ha MLC NAND, då vissa fortfarande är lite rädda för TLC NAND Flash som ju sägs kunna slitas snabbare. Vi kör för övrigt ett slitningstest på olika NAND Flash typer, så det ska ni givetvis hålla koll på i svenska SSD-guiden. Men i varje fall, Trion kommer dyka upp nu inom kort. Prissättningen är inte klar, men det blir en enhet som kommer att kämpa i budgetsegmentet med vad det verkar rätt schysst prestanda. Så vi får se om det här kan vara en konkurrent till Samsungs TLC-enheter som har gått väldigt bra eller hur långt OCZ kan nå med deras nya SSD-serie. Vi garanterat kommer få se mycket. Det finns massvis av tillverkare och glada barn här i Taipei.